Hörrni, jag ska bara sammanfatta någonting. Under en period nu i höst här så har vi det vi har sagt är liksom grundläggande ämnen när det gäller förståelsen av kristen tro. Skälet att vi kör en serie, om du nu bara är med idag så vet du att du kan kolla på nätet på de tidigare. Vi har talat om äktenskap och sabbat och generositet. Det är mycket som så att säga finns med i förståelsen av kristen tro. En av dessa saker, det är nog ingen tvekan att du har märkt, det handlar om det idag. Det handlar om det vi ibland benämner som mission. Eller om du så vill, i kristen tros själva arvsmassa så finns det nedlagt någonting av expansion. Det är precis som när Gud skapar världen, så står det att det frambringade ett myller, förökar, uppfyll jorden, och det gång på gång den här typen av uttryck där det handlar om expansion. Vi har fått en bibelvers citerad gång på gång där Jesus befaller lärjungarna att gå ut. Och det är den jag tänkte stanna lite grann inför. Resten som följer när Jesus har befallt dem att gå ut, det är att man erövrar för kristen tro hela den då kända världen. Apostlagärningarna, man kan säga att det är så invävt, själva tanken på expansion och mission i bibeltexterna, så att dispositionen i apostlagärningarna, det handlar om det. Breven som skickas, det som vi läser idag som Guds ord, vi har ju citerat flera redan idag utav nytestamentliga breven. De är skrivna i en situation där tron trycks ut och kommer längre och längre bort ifrån den ursprungliga platsen Jerusalem. Det här finns så fort en människa blir kristen. Det är att lägga märke till, det ser vi ofta här i kyrkan också. Först så är det ju på något sätt något man tänker inåt. Att man behöver få hjälp eller att man längtar efter det här, det vi ibland kallar för att bli frälst då. Det som nästan omedelbart händer, det är att någonting riktar mig utåt. Man uppfattar aldrig kristen tro som något för mig. Det är därför det kan vara svårt i en västerländsk kultur att kommunicera. För att vår tid frågar ju, vad finns det i det här för mig? Det är hela tiden någonting som ska tillföra mig. Jag går lyssnar på den tv-kanalen, jag går till det gymmet, jag väljer den arbetsgivaren eller vad jag nu gör. Allt för mig. Och här går kristen tros själva fundament åt motsatt håll. Vad är det som jag kan göra för andra? Det stod så här att Jesus går fram till dem och talar till dem om den makt han har fått. Och så säger han, gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Det stora uppdraget, gå ut och gör alla folk till lärjungar. Stanna inte i den här begränsade kulturkretsen. Jag ska bara peka på några saker. Lägg märke till att det står så här, de 11 lärjungarna begav sig till Galileen, men var de inte 12? Jo, men just när det vi kallar för missionsbefallningen ges, när det stora uppdraget ges till kristenheten i alla tider, då är det en ganska tilltuffsad grupp som får uppdraget. Den 12:e hade svikit. Och det inre ledarteamet, det visade sig då att det höll inte. De som Jesus hade samlat runt sig. Det var på något sätt för de här 11 som om livsprojektet var slut. Några av dem funderade på att återvända till de företag de drev innan, för det hade ju liksom, det fanns ju ingen framtid i det här projektet som handlade om tron och Jesus. Funderingarna fanns i det här gänget. Det framgår av den här texten också att man trodde inte riktigt på varandra heller. För det står så här tidigare att Petrus till exempel, han som på något sätt var givna ledargestalten, han var ju så svajig så han hade ju förnekat alltihopa. Det var ju absolut inte någon sån där liksom, wow, här kommer vi med kyrkan som tror och går framåt och nu ska vi erövra. Det var ju tvärsom. Och mycket riktigt så står det ju här att de ser då den uppståndne Jesus. De går till Galileen, till det berget Jesus hade befallt dem att gå. Och så står det ju så här, då föll de ner och hyllade honom. Och så ärligt nog så står det, men några tvivlade. Men några tvivlade. Det var alltså inte någon perfekt gäng som tar emot det här stora uppdraget. Några tvivlade. Det räckte ju att snegla lite grann åt sidan.
den här svajmasten Petrus som skulle ha varit klippa, men i det läget totalt, liksom, man kan inte lita på vad han ska stå någonstans. Judas hade stuckit. Thomas säger, jag kan ju inte tro om inte jag får vara med i det här och liksom konstatera det här väldigt konkret och fysiskt. Du ska kunna lita på det ni säger om uppståndelsen. Jesus hade befallt dem att gå, och det var nog just en befallning. Det var liksom inte den där sprudlande inspirationen som gjorde att de är där. De faller ner och tillber. Kroppen säger tillbedjan, skallen säger tvivel. Åtminstone hos några av dem, för det står i plural här. Det är inte bara en. De faller ner och några tvivlar. Det är öppet att så var det faktiskt. Och det är just då, när attacken är där, tron på Gud, någon att verkligen kunna lita sig till, det känns lite sådär. Tron på Bibeln är också lite svajig för dem. Det är så attacken kommer när tvivlet är där. Tron på drömmen om församlingen, den har ju fått sig en rejäl törn. Från att ha samlat tiotusentals på mötena så var de ju bara de här 11 kvar nu. Ungefär så såg det ut. Så vilken sån här tillväxtanalys som helst hade sagt, det här gänget, det är kört. Nu är det helt andra som har mediafokus. Nu är det helt andra. Det här är liksom passé. Tron på ledarna, har jag sagt, den fanns alla anledningar att vara lite fundersam runt. Och tilltron till andra kristna. Det är ju en ganska vanlig ursäkt för att inte bli kristen, märkligt nog. Det är att man tycker andra inte är kristna tillräckligt. Alltså kan jag säga att jag inte ska vara det. Logiken brister, men det är typiskt så det attackerar. Och så självklart också. Tron på mig själv. Klarar jag verkligen det här? Och då finns det den här texten. Då gick Jesus fram. När de tvivlar, då går Jesus fram. Och så säger han de här portalorden. Mig har getts all makt i himlen och på jorden. Det är alltså inte församlingens förträfflighet, andra kristnas, hur de beter sig, utan det stora uppdraget att nå världen, det som har invävt i kristen tros DNA, nämligen att erövra världen, dess fundament är Jesu makt. Det är inte vår förmåga utan Jesu makt som är grunden för allt utav det som handlar om att gå ut. Det vill säga, vi är inte så där så att vi känner efter. Predikarens 11:e kapitel. Predikaren i Gamla testamentet säger väldigt mycket bra, sånt här som liksom är utmejslat. I 4:e versen där i Predikaren 11 så står det så här: den som vaktar på vinden får ingenting sått. Den som blickar mot molnen får ingenting skördat. Ingen vet hur livsanden kommer in i fostret hos den havande. Lika lite förstår du hur Gud handlar, han som gör allt. Så ut din säd på morgonen och låt inte armen vila på kvällen. Du vet inte vad som lyckas bäst, det ena eller det andra, eller om båda blir lika bra. Lägg märke till hur det står där, om vi bara tittar. Det här är suveränt. För det handlar om förhållningssättet hos en kristen att göra det som är rätt. Tro, det handlar inte om att allt stämmer perfekt. Jag har hört såna här tankar och jag förstår hur man tänker, men det blir inte bättre för det. Nämligen att först ska vi se till att församlingen blir perfekt. Först ska vi se till så att församlingen lever rätt och riktigt. Och sen kan vi nå vår omvärld. Det låter ju ganska smart. Men det är totalt obibliskt. För att gå ut, att hjälpa någon människa att komma till tro. Dess fundament är inte att det är perfekt i församlingen. Hade det här gänget väntat på bra tider, om de hade vaktat på vinden, funderat på att det skulle bli bättre, då hade vi aldrig sett kristen tro sprida sig. För församlingen blir aldrig perfekt. Det är alltid så att Gud använder det användbara. Och kanske det är något som är mest förvånande när man har hållit på ett tag, det är hur i all sin dag Gud klarar ut det här. För så mycket trasighet och så fantastiska segrar. Ibland kan vi nästan få lite tvivel här. Ska vi se, nu går det runt här. Ibland kan vi nästan få lite tvivel inuti oss. Hur kan Gud använda någon annan? Petrus är ju med om det här. Han får veta att han ska ge sitt liv för Herren. Och i ögonvrån får han se Johannes, berättar texten. Och då frågar Petrus, men Herre, vad gör du med honom då?
Och då svarar Jesus väldigt, han säger inte, jo men Johannes kommer att bli den som blir äldst utav er och han blir kvar och kommer att åka runt och på något vis utgöra den sista utav de här som var med först. Nej, Jesus säger så här, du, vad jag gör med honom, vad rör det dig? Du ska följa mig. Hur det är med honom, strunta i det, du ska följa. Kallelsen är individuell och personlig. Tron är att man alltid sår. Vänta inte på bättre väder, utan ge dig ut som en lantbrukare, sa predikaren. Ingen vet, säger han, hur livsanden kommer in i fostret hos den havande. Lika lite förstår du hur Gud handlar, han som gör allt. Själva dynamiken i att någon människa kommer till tro, den är lika mirakulös som när en människa blir till och livet tänds. Vi vet inte varför, men vi vet att när vi sår ut evangelium så händer någonting. När Ibra Radio sänder, som vi hörde om här, så händer det någonting. Så har du 10 000 på ett år. Jag trodde faktiskt det skulle komma en applåd där, men det gjorde det inte. Men det är fantastiskt ändå. 10 000 personer bestämmer sig för att bli kristna varje år på grund av de här radiosändningarna. Och det är inte bara liksom något flum, utan det är brev som kommer. Det händer alltså någonting. Hur går det här till? Jag inte vet vi. Men vi vet att Guds ord har livet med sig. Gud är sån. Han är en positiv såningsman. Han väntar heller inte på att du ska bli perfekt. Utan han sår i alla lägen. En ny idé som löser ett problem. Han sår in en ny möjlighet. Det är någonting som tänds, en tanke. Förvänta dig det här, du som pluggar eller driver ett företag eller vad du gör. Räkna med att Gud sår in det positiva i ditt liv. För han som har skapat och format församlingen, han gör ju så också i den enskildes liv. Det sås in någonting. Låt inte omständigheterna dra ner modet. Utan precis som det var för de här första 11, svikna utav en, lite svajiga allihopa, då trädde Jesus fram och så ger han det stora uppdraget. Det är därför jag är helt övertygad om att Herren själv kommer att ge det, har all kraft att ge när vi går i det här stora uppdraget. Är man inte lite rädd, hur ska det bli med pingkyrkan i Uppsala? Nej, inte ett dugg. Inte ett dugg, för vi går i det som Herren har sagt. För hur är det han säger här? Jo, gå därför ut på grund av detta. Han säger sen att jag är med er. Här är den anspelan på Guds namnet, Javé, jag är. Jag är med er. Det vill säga, tänk inte, ja men den här kyrkan är si eller så, om det vore lite bättre det eller det. Om vi vore lite smartare, vore lite bättre på Facebook eller Instagram eller någonting. Då, det där är vällovligt och bra. Men själva kraften ligger i något annat. För det är invävt i själva tron som tänds hos en människa. Helt plötsligt så händer någonting. Helt plötsligt så börjar jag fundera på om inte min arbetskamrat skulle behöva det här som finns i tron. Och så är det märkliga. Det har faktiskt bara den här veckan som har gått har flera berättat här. Kan du tänka dig att si och så var det. Och en arbetskamrat vi har jobbat ihop länge har nu frågat mig om min kristna tro. För det har hänt någonting i den personens liv. Du, så arbetar Gud. Vi vet inte hur tron sås in. För det är samma hemlighet som när ett foster tänds, när livet tänds. Samma hemlighet. Lägg inte av att evangelisera för att du har det jobbigt själv. Utan se istället till att du ständigt sår. Någon gång någonstans så är det någonting som slår rot och får fäste. Det kan jag se tillbaka i mitt liv. De människor som kom att betyda någonting helt livsavgörande, var de perfekta? Nej, men de planterade någonting i mitt liv som jag faktiskt både tänker leva och dö för. Det finns alltså något som står över mänsklig svaghet. Om du på något vis kalkylerar, jo men kyrkan är si eller så, gör gärna det. Men grunda inte uppdraget på församlingen. Uppdraget och församlingen är grundat hos Herren som är med. Missionen är uppdraget. Låt mig säga det. Det är fullständigt otänkbart att vi skulle ha en församling här på Sankt Persgatan som inte tänker på världen. Tittar du i vår församlingshistoria, liksom övriga
församlingars historia med en karismatisk bakgrund i Sverige, så ser det nästan identiskt ut. Vad var det man började med? Jo, man ställde fram någon form av insamlingskärl och så samlade man pengar till mission och så startade man söndagsskola. Så ser det ut. Man omedelbart när tron var tänd så sträckte man sig längre bort. Man började alltså inte fundera på hur många tusen vi ska bli eller kommer den här kyrkan att räcka, utan fokus var, vi vill erövra världen. Den här församlingen har som princip att lyssna in dig hos vilken Gud har lagt ner en kallelse. Församlingens kallelse är summan av det Gud lägger ner i människors liv. Någonting blomstrar, någonting händer. Börja och jobba efter det. Vänta inte på det perfekta tillfället, utan kör igång. Börja gå åt rätt håll. Så kommer du få se att han är med dig. Församlingen är expansion. Församlingen är vittnesbörd. Det här är så grundläggande, så jag har faktiskt med dig då i den här serien. För du kommer aldrig att förstå kristen tro om du inte får grepp på att den hela tiden är till för andra. Om du tror att karismatik, andegåvor, om du tror att vinsterna med kristen tro på något vis ska förbrännas av dig själv, då har du missat hela poängen. Kristen tros själva DNA är att det är till för andra. När du blir välsignad med en bra lön så är den välsignelsen till för andra. Tro inte att du ska bränna allt det där själv. När du blir välsignad med en intellektuell kapacitet, du skaffar ett yrke, det är inte till för dig, det är till för andra. På samma sätt, när vår församling växer, vi blir många och vi behöver fundera på hur vi ska få plats i kyrkan och allt det här. Men själva DNA i tron är att vi ska nå ut. Och det har varit vår församlingshistoria och det är vår framtid. Nu i veckan så blev det bestämt att vi i februari ska summera ett antal år som vi har arbetat i Sydafrika. Vi kommer att fortsätta, men det är dags att summera. Predikanterna från Sydafrika, ett par stycken, kommer hit. Corinna Foy och Neville Goldman. Och vi ska tillsammans på något vis tacka Gud för det som har varit. Och så blicka framåt. Jag fick en siffra. Under de åren som vi har hållit på med Sydafrika-missionen har församlingen kunnat kanalisera ungefär 54 miljoner kronor rakt in i arbetet i Sydafrika. Det är fantastiskt. Det säger någonting om ett DNA i en församling. Det hade varit fullt möjligt att byggt på det egna, men så funkar inte Guds folk. För Guds folk tänker hela tiden på andra. Det finns någonting som tänds i en troende människa. Det är därför när vi samlas så här och vi talar till exempel om Thessaloniki, det är därför du nästan får hålla i plånboken. För det finns något nedlagt, nämligen jag vill ge, jag vill bli till välsignelse. Jag har fått för att ge vidare. Det var det Jesus sa. De kunde ha sneglat på varandra. Ska det här gänget erövra världen? Ja, just det. För fundamentet var Jesus och ingenting annat. Mig har givits all makt i himlen och på jorden. Gå därför. Så om du sneglar lite grann på andra kristna och blir både besviken och fundersam, det är urkristet. Så var det redan från början. Men församlingen är inte grundad där. Församlingen har inte sitt fäste, sitt fundament i de människor som möts. Församlingens själva fundament, det är att Jesus har all makt. Därför tror vi att vi ska nå hela världen. Därför tror vi att Gud kan hjälpa dig i din situation. Därför söndag efter söndag och varje dag i veckan 24/7 så tror vi att Gud är större än omständigheterna. Vi tror att Gud kan hjälpa dig som själv har en trasslig ekonomi. Jag talade tidigare om Thessaloniki här. När ekonomin är så trasslig så man får dela på mjölet på söndag förmiddagarna för det ska räcka. Och samtidigt har man tro för att vi ska få hjälp och klara vårt eget. Så att vi kan ge till flyktingarna. Det är en pingstförsamling. När svenska politiker funderar på om vi har råd, trots att vi har det så fantastiskt bra, att hjälpa den som lider. När man håller på och funderar och debatterar, vad händer hos trons folk?
Jo, de tar bilarna, åker ut till stängslen och ger av det lilla de har. Avtalar med militära myndigheter, ser till att den enskilde kan hjälpas. För de blev, sa Paulus, Paul, man blev trött på att sticka energibarerna in genom staketet. För själva maskan var lite för liten för de här som man stack in. Och därför förhandlade man om, kan inte vi få ta in dem på andra sidan så att vi kan ge mat? Tron har uppfinningsrikedom. Den baseras inte på omständigheterna, utan den baseras på Jesus själv. Han som har all makt. Nu ska vi be tillsammans. Och då är proklamationen den här förmiddagen. Samma Herre som har makt, all makt i himmel och på jord. Han har också möjlighet i din sjukdomssituation, i din ekonomiska situation, i din trassel med relationer. Gud har all makt i himlen och på jorden. Knyt an till detta så ska du få vara med om att du själv också får vara en kanal att hjälpa andra. Ska vi böja våra huvuden, oavsett om vi är uppe på läktaren eller här nere. Så i en mycket välfylld kyrka så vet Gud hur du personligt har det. Det kan vara en kallelse du brottas med. Det kanske är någonting som riktigt tar tag i ditt inre en sån här förmiddag. Eller också är du i en situation, nu behöver du bara hjälp. Utan att vi generar eller pekar ut ibland så mycket folk, så har du ändå chansen nu att bara räcka din hand, så ska jag be för dig här framifrån. Nu ska vi be för er som räcker händerna här. Gud välsigna alla er på läktaren som räcker händerna, även här nere. Gud välsigna er. Jesus är här. Han kan beröra dig precis i din situation. Han har all makt i himlen och på jorden. Var det någon ytterligare? Annars ska vi be dig nu. Herre, så tackar vi dig för alla de som har på olika sätt närmat sig dig. Herre, tack för att du som har alla möjligheter kan gripa in i varje situation som är representerad genom en uppräckt hand. Herre, du känner den som tar klivet till personlig tro för första gången. Tack att du är trofast och rättfärdig och rena från all synd. Herre, tack att du också tar hand om den som börjar ana en livsinriktning, en kallelse. Herre, jag ber dig också för den som har olika situationer där det behövs ett gudsingripande, ett mirakel. Herre, också där äger du all makt i himlen och på jorden. Herre, så ber jag dig för oss som församling. Låt oss vara med om och se hur barriärer rivs och hur vi kan nå ut med det som är det du har lagt ner i vårt hjärta när vi kom till dig. Tack Jesus Kristus för att vi får del i någonting som är större. Något som sträcker sig bortom jag, mitt och mina. Tack Jesus för att du hör bön. Amen.